Hej, idag tänker jag nog göra sån här follow me around. Nu sitter jag i bilen igen. Och jag ska till skolan, det sista skoldagen innan lovet. Och vi ska få så fika och överraskningar och sådär. Så jag är jättepepp och jätteglad över att jag är till skolan. Och sen så ska jag få betala det VL-kortet som jag pratade om. Så ja, det känns skönt att ska få det gjort. Men som sagt, jag ska filma lite. Så... Nu när jag ändå väntar på maten så kan vi se dagens outfit. Jag fick den av Saga. Det här blir nog sista videon. Inte för att ni har följt... Alltså, den, jag kallar den för follow me around. Inte för att det är follow me around, men... jo, det är så att jag fick lov idag. Det var jätteskön skoldag. Eller alltså egentligen bara jag mest irriterad över att... vi hade så här handledarmöte. Alltså sitter man i sin grupp och sen pratar man med lärare. Och idag fick vi så här fika och sånt för det var sista. Så vi satt där och sen de bara, men alla, vi ska ha så här möte eller så här samling 2:30. För vi skulle ha en överraskning. Så vi satt och väntade, bara, åh, överraskning. Vi satt typ i över en timme och väntade. Och vet ni vad överraskningen var? Vi skulle städa. Ja, yeah, det var lite dålig överraskning. Inte för att jag hjälpte så mycket till som att jag... Jag skrev ut en sak och sen var det klart så fort så jag gick inte till allt. Men ja, men det var en ganska skön dag. Jag åkte hem med Felicia på tåget alltså. Och vi kollade på She's the Man. Vi kollade inte klart den, men jag ska göra det ikväll. För att ikväll så ska jag, okej. Alla som känner mig kommer bara, ska du dygna? Men ja, jag ska försöka dygna för att grejen är att jag ska fasta imorgon. Så jag vill sova så sent som möjligt så att jag vaknar så sent som möjligt så slipper jag känna smärta. Nej, men så slipper jag liksom bli hungrig. Inte för att jag brukar bli det, men ja. Så ja. Yeah. Jag var ute och gick med min syster och vi gick och sådär. Och så gick jag förbi Coop och så köpte jag lite godis för att de hade 3,90. Så då har jag någonting att smaska på ikväll. Eller i natt eller hur det blir. Jag hoppas att jag kommer klara mig. Så ifall ni har något tips, inte för att jag tror att ni kommer kolla på det nu, men ifall ni har något tips på vad man kan göra för att hålla sig vaken här, så kommentera. Kommentera vad ni har för tips. För att grejen är att jag somnar jättefort. Och jag har ont i huvudet och ont i ögonen. Så mina ögon är typ redan halv typ stängda. Därför typ ingen tror på mig att jag kommer dygna. Men... ja. Så ifall ni har några tips på vad man kan göra för att man ska hålla sig vaken så comment below. Jag har haft tandställning i ett år och inte oktober, november, december. November, december, januari, februari. I ett år och typ fyra. Blir det 4 månader? Ja, ett år och 4 månader. Och jag är så jättenöjd hittills. Det enda jobbiga är att jag läspar. Jag gjorde, alltså, i somras, gud vad jag läspar. Alltså de i livet var sjukt jobbiga mot mig. De brukar typ såhär, med flit, alltså jag måste just det, jag måste bara säga. Att min kamera är här. Eller min mobil då. Den är här. Så det kommer bli att jag kollar ner. Så det kommer bli att det ser ut som att jag vinner. Vilket jag inte är. Så just, so you know. Ja. De brukar typ såhär med flit bara, ah, jag säger 5, 6, 6. De brukar med flit såhär retas. De brukar med flit såhär säga typ B och säga typ massa ord. Eller typ såhär bara, eller om jag säger typ såhär, ah, men jag skulle få skjuts hem. De bara, va? Vad skulle du? Så fattar jag att de ville att jag skulle upprepa för att de skulle höra när jag läspar det igen. Nu har det blivit lite bättre tror jag. Men ja. Men utseendemässigt så... jag har ingen aning om ni såg någonting, men ja. Jag ville bara visa för att för er som ska få tandställning eller har fått, men typ bara i början, så att ni vet att ni ska ha tålamod. För att man ser skillnad. Jag ville egentligen inte ha tandställning först för att då jag tyckte inte de var så fula. Men alltså nu så ser jag skillnad alltså med, om man ska jämföra med hur det var. Så för er som ska få tandställning, alltså skaffa det och ha tålamod för att ni kommer få, alltså ni kommer se skillnad. Det kommer ni. Oavsett vad.
är jag den enda som är typ beroende av att rengöra mina naglar. Alltså jag är så beroende av att de ska vara så här vita och typ så här rena hela tiden. Om jag säger så här, det är lite typ så här svart eller så här damm eller vad det är under nageln, alltså jag får panik. Jag sitter så här hela tiden och rengör. Naglar och fingrar och händer för mig är väldigt viktigt, och faktiskt så är händer en av mina, alltså jag gillar faktiskt mina händer. Skoj. Ja, så därför tycker jag att det är extra viktigt att hålla dem rena. Och, alltså jag menar inget illa. Alltså jag brukade tugga. Det är lite kritiskt. Jag brukade bita på mina naglar förut. Fast nu tycker jag att sönderbitna naglar är bland det äckligaste som finns. Alltså, min lillebror har det. Och jag brukar hela tiden skälla på honom. För grejen är, min lillebror också. Alltså, jag har ju två lillebrorsor. Och den yngsta som är typ 3 år. Alltså, han biter och han biter och han biter. Och jag vill bara veta, alltså, han har inga naglar kvar. Vad är det han biter på, okej? Okay? Alltså, det är typ så här. Det är typ ingenting. Jag brukade bita på mina naglar. Men inte så mycket så att det typ börjar blöda. Eller typ att det såg äckligt ut, förstår ni? Men nu, tack gode gud, så har jag slutat bita för att jag tycker det är jättefult faktiskt. All respekt för er som biter på naglarna. Men stopp. Händer är ganska viktigt. Alltså om man har ring. Då kollar kanske folk så här på ringen. Vill du att de ska se ringen som bara. Okej, jag kanske överdrev. Men ja, förstår ni. Så snälla, sluta bita på era naglar. Jag ser det för er skull. Och ska ni skaffa tandställning så skaffa det. Och nej, tro inte att jag är sån där som ser utseende fixerat för. Believe me, Anna. Om jag skulle vara det. Du skulle ha smink på mig nu, vilket jag inte har. Jag skulle inte ha på mig den här. Ni skulle ha sett mina naglar. De skulle vara typ såhär, va? Glitter och sånt där. Jag skulle ha typ såhär, lösa ögonfrans där. Jag skulle ha fixat min sjal. Men. Jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte så på ett såhär. Överdrivet sätt. Det här var min video. Hoppas att ni gillar den. Så någon fall, like the video, share and subscribe. Men jag är inte sån där bara prenumerera. Inte för att jag kan ta ut. Subscribe, like the video, share. Jag skojar. Nu ska vi byta om till pyjamas. Antingen ska jag dricka te eller så ska jag äta frukt. Vad ska jag göra? Ha det jättebra. Hoppas ni får fetaste lovet. Och ha det jättebra. Hoppas ni gillar videon. Inte för att det var värsta videon, men ja. Hejdå! Ena gången är jag så här. Ena gången har jag värme här med. Hejdå!